Det är ju så fruktansvärt mycket som är kul. Det första är ju när man på något sätt börjar ringa in konceptet och så börjar man hitta, vilka ledord har vi här som ska guida upplevelsen och inredningen och alltihop. Och så börjar man hitta röda tråden. Nu hänger det ihop, nu har vi fått ett bra kreativt verktyg här. Och när man känner att alla är på gång, liksom, vi förstår det här, då känns det fruktansvärt härligt. Det jag egentligen gör, det är att jobba med varumärkesupplevelsen i den fysiska miljön på hotellet. Så jag jobbar väldigt nära arkitektbyråer, briefar dem om hur Scandic eller respektive hotell ska kännas i design, inredning, dekor och så vidare. Och i Grand Centrals fall så blev det ju musik och kultur som blev en stark bärare av konceptet. Och då har vi ju tagit ut det hela vägen, ända ut till inredning. Därför kan man ju hitta en flört i dekor eller konst eller inredning. Med gitarrer som finns, det finns någon scen i lobbyn. Ja, det kanske finns någon fantastiskt fin liten vintage mic i någon bokhylla som jag har placerat. Ja, så att man försöker knyta ihop det. Det man vill är ju att det ska kännas väldigt äkta och trovärdigt förstås. Ja. Jag önskar att jag sa att jag går på loppis varenda lördag och letar. Och lite sanning i det där finns det väl, för jag gillar verkligen att hitta unika prylar. Men jag tar faktiskt hjälp. Ofta ser man det här uppdraget till arkitekterna. De får ett uppdrag och så ringer vi in ungefär vad ska vi hitta för grejer. Och så hjälper de till. Ja, det är klart att designen är otroligt viktig. Den har ju blivit viktigare och viktigare. Så, och där måste man ju som hotell eller hotellföretag ligga i framkant. Så det blir ju otroligt viktigt. Våra miljöer ska ju vara inspirerande.